detta gamla skepp så länge som möjligt. En viktig del av detta arbete är att minska rosten som trängt in i trä. Därför ersätts de gamla provisoriska järnbultarna av nya i rostfritt stål. Ett arbete som kommer att ta många år. Det är märkligt att tänka sig att om detta flytande palats seglat väl hade Vasa inte kunnat ses idag.